Så, hej alla och välkomna till ännu en ny vlogg. Och idag, som jag sa i förra vloggen, så ska vi försöka, vad heter det, träffa Austin igen. Och jag fick ju inte hans nummer, vilket var jävligt surt. Eller liksom, jag frågade inte om hans nummer. Och ja, så att jag fick inte hans nummer. Så jag måste gå tillbaka igen på samma sätt och typ lowkey stalka honom, vilket känns jävligt jobbigt. Men jag kan inte göra på något annat sätt. Så vi kör helt enkelt. I passed along the way. Well, I got down on my knees, and I pretend to pray. I pretend to pray. You hear the preacher like the call. He knows I'm gonna stay. Austin! I feel like last time I didn't like explain. No, man, I'm just really busy. Okay. I'm super busy right now. Okay, so I leave for Indiana tomorrow morning with him. Oh, okay, tomorrow morning. And I gotta edit. Get out of there! Yeah, I leave tomorrow morning and then I have to edit a video and I have to go uptown today. I understand. Very busy today. Okay. So... I'll give you something though. I'll give you the new line of merch that just came out. Oh! I'll give you a shirt. Thanks. So... Come on, bud. I just want to tell you that... Come on, let's go, bud. You inspired me so much. Like, I've been watching your vlogs for 1.5 years now. Thank you so much, man. And you inspired me to start my own vlog. So... Oh, yeah. This is Austin, guys. I finally got to meet you. Come on. Good boy. So this was like a birthday gift for this trip. Yeah. You came by yourself? No, with my dad, and for my 15th birthday. Nice. Well, I'll give you something for your birthday. Perfect. Hey, get out of there. So I were at Trans Am. Nice. Like 2 days ago. Nice. And I got a White Tiger and a B3 sandwich. Fire. And Hey. Come on. Hey. Come on, let's go. Thank you so much. No worries. What was your name again? Gabriel. Dude, if you can check it out, then GAVA on Gabriel, YouTube. My man, thank you so much, dude. And I'm Gava. Gava? It's my like nickname. Oh, fire. Yeah. Amazing. So if you ever come to Stockholm, just hit me up on Instagram. There we go. Stockholm. I got love. Yeah. All right, man. Take it easy, dude. Yeah, take it easy, man. Nya kepsen från Austin, direkt handlevererat. Nu känner jag att jag har kommit till ett stadie i vloggen där liksom allt är fan möjligt. Glöm aldrig det, allt är fan möjligt. Ni alla vet säkert vem fåraherden Elias Holm är. Så han är också i New York just nu, denna tid, denna stund. Han är utanför och köar för Supreme, vilket kommer ta typ 3 timmar från honom. Han ska köpa någon liten typ så här, någon jävla typ så här väska, någon sån här becknarväska, så här röd med deras logga. Och jag bara går runt här och vloggar bland alla åkare. Och nu kommer tåget här.
Varje dag, hela dagen, är vi ute här och vloggar. Kill your ego. Det är mottot för dagen. Okej, vi alla vet att i New York så bygger de hus på höjden. Men de bygger parkeringar på höjden också. Vad fan är det här? Det är ju fan fyra våningar. Tänk om man är liksom den som har parkerat först och är liksom högst upp på parkeringen. Och sen kommer man liksom ska hämta ut sin bil som är liksom högst där uppe. Hur fan ska de göra då? Det kommer ju ta minst en timme att få ner alla andra bilar. I vilket fall, nu är jag på väg till Supreme-storen där Elias står och köar. Förhoppningsvis, han svarar inte på mobilen, men jag tror att han står där. Säkert inget amerikanskt simkort som jag, för jag är smart och jag har så här data och allting. Wow! Helt enkelt, vi är på väg dit och ska möta upp med honom. Sen ska vi liksom gå runt och vi hade tänkt att hitta liksom de mest fake-kläderna i hela New York. Vi ska gå på typ så här Canal Street och det är så här, de har den värsta marknaden. Och där så kan man hitta jävligt mycket fake. Vilket är jävligt roligt att se. Både bra fake och dåliga fake. Nu packar kön. Nu står vi i en 3 kilometer lång kö för att komma in i affären. Alltså Gabbe, jag... Jävlar, vilken sjuk ringkäp han har alltså. Alltså Gabbe, jag ber om ursäkt. Det här lät Toto. Det här lät Toto. Jag blev deprimerad. Det enda saken som jag ville ha, den har de inte. Nej, nu är vi inne på en supermarket. Jag har klarat det i 2 timmar. Och det är inget, den grejen som Elias... Och det regnar så jäkla mycket också. Ja, det regnar så jävla mycket. Den grejen som Elias skulle köpa, en liten sån här väska. Det finns inte. Så, ja. Ja, jag ber om ursäkt, Gabbe. Jag ber om ursäkt. Jag är helt genomlöd. Mina skor är helt förstörda. Okay. Det är så mycket skit på den här marknaden alltså. Okej. Okay. Vad ska vi hitta då, Elias? Alltså det skulle ju vara nice att hitta så här lite Louis Vuitton, såklart äkta ja. Louis Vuitton. Men man såklart. Do you have a Hugo Boss? Okay. No, t-shirt. No. You know where I can find it? No. Thank you. Den orange där uppe. Vad ser du den? Ja. Kanske. Ja, det vet inte. Thank you. Very nice. How much? 25. Mm. Kolla vad stor den är. Ja, men den där är jättestor. Jävlar. Den här är skitstor. Ja. Åh, jävlar. Den var faktiskt ganska stor. Ja, jäklar. $7 betalar jag för. Kan du kolla hur mycket press det är? Alltså själva lappen som är inne till. Där nere brukar vara. Här? Nej, där nere. Men här. Det står 20 cent på listan. Ja, det är ganska bra då. Okej, okay, jag och Elias nu är hemma här i Brooklyn-lägenheten. Och vi tänkte just nu, eftersom att Asien var så jävla bussig och skickade med den här kepsen, så tänkte vi, det är ju liksom det är, vi måste göra liksom en photoshoot på det, eller ta lite foton. Så det är det vi kommer göra nu. Men jag tror att vi kommer avsluta den här vloggen. Och jag tror att nästa vlogg
är vi faktiskt hemma. För jag åker hem i övermorgon. Så vi ser, vi hörs, vi ses i nästa video. Vill du säga något? Nej, jag äter inte orkade mango. Shout out till dig som sålde den här. Den var god. Ha det bra. Shout out till Austin också. Vi hörs och ses nästa vecka. Ha det bäst. Hej då.